Ja, Erik Mattsson gick in och gav lite direktiv där inne i straffområdet. Isonte Moyo går mot första ytan. Bollen går in i mitten. Och här Persson försöker dra till. Malte Persson. Passet undan. Mattsson. Hellberg. Ut mot Isonte Moyo. Nej, den... Ja, han håller den i spel. Det är starkt. Möter nu Elias Lindell. Persson. Kante Hellberg. Kan avsluta. Han lyckas inte pressa ner den där bollen. Kante Hellberg. Nu stiger förhoppningarna i Skövde att det ska kunna bli någonting. En utåtskruvad boll som nickas mot mål utav Filip Kyberg. Kante Hellberg kan nicka undan. Här är Linus Mattsson och det är mörk. Och här kommer Hugo Engström. Och där är Bernardini. Ja. Mikael Mörk. Hela vägen där ute Elias Lindell. Men när den bollen kommer fram så nickas den ner. Men där finns bara Bernardini. Även Pontus Jonsson klev alltså av. Filip Sjöberg lyfter in mot Karlberg. Och här Isonte Moyo träffar inte mål. Mikael Mörk. Ja, han har med sig lagkamrater. Hugo Engström. Hugo Engström lyfter. Här kommer Daryl Camden till Bell. Det är inte så långt bort ändå. Jag tycker att Skövde börjar komma in i matchen. Engström. Lindell. Daryl Camden till Bell. Här är Fällrat. Här är Camden till Bell. Han nickar, men det är ingen resolut nick. Abraham spelade bra där. Kommer ett nytt inlägg. Han väljer att passa bakåt. Engström. Ja. Starkt. Ingen frispark för det där. Nu ska vi se Hugo Engström som får applåder för det där agerandet. Spelar också. Ja, de kommer till ett läge och ett avslut. Emil Belander, men utanför. Men det är en touch. Kamoyers får en varning. Det är två varningar på kort tid här i matchen. Samtidigt som Mikael Mörk är där och skarven kommer. Och det blir en för svag skarv ifrån Camden till Bell. Och nu är det bara 60 sekunder.